Det är en låt som alla känner igen, så vi får igång gärna efter pausen. Ja, det är bra. Vad tar du för något då? Jag tar den här, vi tar Marknadsvisa. Ja, den är bra. Utan han, Stefan Demens. Nej, Demert. Demert heter han, ja. Ja, men den, kör den, den är bra. Kör hårt. Ja, absolut. Oj. Ja, James Bond han fort till marknaden med kärringen och drilla i plommorna på marken och han såg sig rätt så hit. Jag tror det blev lite fel där. Nej, det var nog rätt. Vad kan du den här? Alltså melodin var rätt, texten fel. James Bond och bonden for, ska det vara. Ja. Det passar ju faktiskt bättre att det är en bonde som åker till marken. Ja, James Bond, ja just det. Jag tänkte han på Nossebro marken där, vet du. Gå omkring där och köpa plastpåsar. Och så James Bond med plastpåsar till. Frysa in bröd igen. Nej, ta åt från början nu. Och bonden for. Ja, bonden for. Ja, kör bara. Och bonden for till marknaden med kärringen. Hon trilla i blommorna på marken. Och så... Nej, med kärring, häst och trilla. Jaha, ja, det var häst och trilla. Ja, nej. Alltså, trilla är ett gammalt ord för hästar, kanske. Hästar, kanske. Varför sjunger jag inte hästar kämpa? För Demert skrev trilla. Ja, för det som rimmar på slog sig rätt så illa. Yes, jag är med. Nej. Alltså, du har inte funderat på att ta en enklare låt som du kan? Vem är vita lamm, kanske? Nej, det går inte. Jag blir så alltid så osäker på vem som sa för vad i slutet på den. Så... Alltså, och bonden får till marknaden med kärring, häst och trilla. Med plommon står på randig väst och nyen stoppat prilla. Är det vad gör du för det? Bonden for till marknaden med kärring, häst och trilla. Med plommonstop och randig väst och nyen stoppat prilla. Och hästen gick och sokta så att... Så sakta så att trillan väst och stilla. Och bak i vaxat kärringen och ruva på ett ägg. Och hönen randig sprang ju runt och snubbla på sitt hägg. Det var ju kärringen som hade vårtor och skägg och ruva som en höna över 11 lördor ägg. 11 lördor? Ja. Sicken blev av att det är kärring. Det är ett sånt, Andreas. Måste ju vara hållfasta ägg om ni tar den som bred tand. Ja, men det kanske var hårdkokt, eller? Gud, den här kokte det hela huvudet. Och bak på hans kärringen med vårtor och med skägg och ruva som en höna över 11 kokta ägg. Ja, det var kokta! Nej! Fattar vad jag menar? Spela nu, för just när folk somnar. Det här är min vän som har dräkt den. Sätt på! Ja! Kör fortare strick kärringen, det skymmer över staken. Du ser mig att färdiga fästet innan du. Letar hon upp en år och saktar ut i maken och här. Men vad är det nu? Hur fick du till nu? Staken, naken, maken, det måste ju vara rätt. Och varför måste det vara rätt? Det rimmar ju. Allt som rimmar är inte guld. Alltså, har du läst texten någon gång? Ja, det är klart. Jag är ju konfirmerad. Nej, låt texten, menar jag. Så den? Nej. Men morfar sjunger alltid den här på midsommar. På midsommar, ja, det förklarar ju staken. Taken menar jag! Sjung nu! Ja. Åh, hästen vaknade upp med en som satte sig och sket i ringen. Det gick i vilda svänga över stock och över stenar. Rappi-bam-di-bri-rapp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 i
Morfar sjöng alltid så. Herregud.
Ja, men det är bara... Ja, ja, men det är görbra. Vi gör allsång på det. Va? Nej, inte allsång. Jo. Jo, men jag och Mikael vill sjunga rabbiband. Det är väl det där, och så svarar ni som ett eko så. Nej, jag är inte med på det. Jo, men herregud, de älskar ju allsång, eller hur? Ja. Vi kör med han där. Om man vinner en gör enkelt, stoppa in löständerna så kör vi. Rabbi vanti, bille rabbi, bille vanti, glidu. Ja, men det måste vi få öva en gång. Rabbi vanti, bille rabbi, bille vanti, glidu. Nej. Så kan du inte sjunga. Du sjöng dildo. Vad sa du? Dildo. Jag har hört vad du säger. Dildo! Du sjöng dildo! Jag hörde den första gången. Jag sjunger till dildo. Jag sjunger diddelido. Man har det enklare fejkar än du sjunga dildo då. Nej, vi fortsätter det här. Dör slaktaren, skrikkärringen är stor. Va? Hur lyssnar fick du in slaktaren? Ja, han dör, det är tragiskt liksom. Han la skuret sig kanske annat, jag vet inte. Han dör inte alls. Nej, vad bra, vad gör han då? Han gör ingenting. Alltså, han är redan död. Han är inte med. För han är slutet då, eller? Han är inte med alls. Men det är mer som dör om jag får fråga. Men det vet jag inte. Jag ska ju sjunga kör slaktare. Jag har en kör. Nej! Kör slaktare ska du sjunga ju! Ja. Mikael, jag tänkte på en sak. Ja, då. Det är kanske bättre att du sjunger som kan texter. Om du aldrig skulle fråga. Nej, men det är klart, vi vill ju veta om den här stackars beten slutar då, va? Det var ju så att säga, bonden han hade ju en hemsk käring i båten som tjötade på honom hela tiden. Och till slut så gick det inte bättre utan han kraschade mot en vägg, va? Och det blev en himla röra och gubben tröttnade ju på käringen. Så ja, just det. Då ska vi se. Då ska vi köra vidare, ja. Så när de kom till marknaden, då sålde bonden käring för 84 kronor till en kändis kanske. Vad är det nu? Jag hade ju knappt börjat. Sålde han käringen? Det står ju så i texten. Ja, vad roligt. Jag kommer att tänka på han gubben som gick in på apoteket och så sa han, jag skulle väl ha Viagra. Jaha, så apotekaren har de recept. Nej, men jag har kort på käringen. Så när de kom till marknaden då sålde bonden käring för 84 kronor till en käriskampbeväring. Det väckte till ett kilo snus och stans som tätt förtäring. Allt efter det han hade köpt en gammal grammofon, en rast med 78 utan märke parmofon. Men när de kom hem igen så stömde han på katten. Han for med grammofon och allt på näsan i rabatten. Han fortsatte upp så huvudet han sig fastnade i tratten. Nu sitter han i stugan sin med huvudet i en strut. Och aldrig tar han emot besök och aldrig går han ut. Räpp i vatten, nu är det väldigt bedant, det blir ont. Ja, vad fan då! Jag kände det var en alltså hård bara flög bak och säger det. Kände du det? Nej, just det. Det är ju... Söker trött bara, wow! Det var lite svårt med texten. Så. Ja, men inte det. Ja, jag har just kört. Det är bara en vers kvar. Ja, just det. Han satt i sin stuga där, ja. Han slaktar hästen sin... Men då han! Vad är det? Slaktaren slakta hästen. Jag vet det! Jag har en käpp att spela!
Han slaktade hästen sin och trillade höga nötter stämt. Hur gick det då för kärringen ju efter vad som känt? Så fick hon jobb som kocka upp på Hallands regemente. Av alla spruckna ägget gjorde hon en omelett. Så stor som hon fick ett diplom och en förtjänst plakett. Rappen i gang!